Hello buddy, jag som Mackan och en ny video på kanalen så mycket. Välkommen till en ny video här på kanalen så mycket. Alltså jag säger det där för fort hela tiden. Idag så ska vi köra lite mega easy obby här. Och alltså, ni ser, det är mycket kvar. Och här är det som var under. Men jag lyckades inte klura ut hur jag gjorde för att komma tillbaka. Till början, för jag ville egentligen köra från början. Men det kunde jag inte, så vi får börja här på steg 113. Men, ja det är 500 steg, så... Ja. Ja, just det. Men det går bra ibland. Oh my god! Så. Och så. Alltså, jag är sämst på hobbies. Så det är... Helt amazing. Nej, det är inte amazing. Det är crazy. Får jag inte gå på den där, eller? Jo. Bra. Ska man... Jag tror man ska hoppa över här. Eller ska man... Nuddade jag verkligen den där. Men. Oh, men. Jag hoppar... Men jag gick inte på den! Det gjorde jag väl uppenbarligen. Så. Det var faktiskt rätt lätt. Det här är också lätt. Så. Så där, ja. Okej. Bra. Okej. Men, att det inte ramlade ner där. Tänk om man inte fick hoppa på den där, vad svårt det skulle vara. Men alltså det här är verkligen mega easy hobby. För den är jävligt lätt. Jag vet inte vart man börjar faktiskt. Börjar man längst ner? För alltså, där är ju målet ser det ut som. Eller kanske där man börjar, jag vet inte. Jag har glömt bort. Även fast jag började spela här igår. Ni vet Harry som joinade i Titanic igår som bara leva direkt. Han har kommit till typ 200 något på den här. Jag är sämst på hobbies, det vet jag. Men ja. 220 var den i morse när jag kände honom. Jaha, kan inte. Okej, så orange de var farliga. Ja. Tror jag. Nej. Är det bara att hoppa på alla eller? Man kan hoppa på vilken som helst, tror jag. Och det här var inte ett svårt steg. Jag får se dop på det. Så. Oh, men. Och så tog jag på sista där. My god. Så. Ja, kolla. Sveriges färg. Sveriges färger. Vad det här är. Jag tror att det kan vara bra om vi tar oss igenom den här obbyn. Vi kommer inte klara allt idag. För det här sparas nämligen. Tänk om det inte sparas. Det skulle vara så elakt. Men bara, men nu har du kommit till steg 490. Nej, jag måste gå ut nu. Och så nu bara, du får börja om. Hade inte varit så schysst. Tycker jag. Bra. Så. Oh my god. Bravo. Bravissimo. Steg 140 redan, men. Jag misslyckades för jag kollade på badgen. Jaja. Så. Oh man. Men nej! Tänk, i den här videon så ska vi komma till ungefär steg 200 kanske? Eller, vänta, hur länge har vi spelat
Okay, ja, men vi kör till 200. Så, det var faktiskt väldigt lätt. Oh my god. Jag måste fixa min mic, oh my god. Så, nej, det var ännu värre. Nu. Oh my god. Så ibland. Haha. Jag kör alltid den där. Nej, jag gjort det tricket förut. Ni kan icke lura mig. Man kan. Nej. Tappade jag just mitt huvud där. Men. Så. Men jag tryckte på hoppa. Ja. Okej. Floor 4. Jag kan inte gå tillbaka. Det är tråkigt. Hur många? Är det så att det är typ 100 steg per? Alltså per sån här. För 5 plattformar då, I guess. Nej, det kan inte vara, för det här är 4. Så det är ju 6 plattformar i så fall. Eftersom att det här är steg 4 och vi är på... Jaha, nu har det börjat om på någon vänster. Där igen. Harry! Vart är du? Ja, du är där någonstans. Han skriver till Harry. Men jag har inte jag har caps lock på. Du är de gillar att vara med i mina videos nämligen. Damn it. Så okej. Ska jag bara gå igenom här? Okej, jag fick nog det där. Svårt. Riktigt svårt. Wrong way. Va? Hur gick det där till? Jag kom därifrån och sen bara stod det wrong way. Eller spånade jag här kanske? Jag vet inte. Hopp över. Bra. Se om man får nudda de här. Jag hoppas man får det. Här kan man i alla fall inte hoppa runt. Det vill bara gå över. Oh man. Ja, det var inte jättesvårt. Det var inte jättesvårt. Bra, ja. Jag dör inte. Jag dog inte, absolut inte det. Nej, det såg ni inte, eller hur? Vad bra. Ja. Hoppa. Det är väldigt mycket hoppa. Alltså bara hoppa på plattformen den här obbin tycker jag. Men jag ska inte klaga, det är lätt. Steg efter steg. Oh my god. Sista hoppet. Sista fucking lilla hoppet. Men. Så. Jag går på den. Och sen går jag, tror jag att det är där. Nej, den ser du igenom. Okej, det var bara rakt över här bokstavligen. Va? Jaha, har inte vi acceptat? Okej. Jag trodde vi var friends. I didn't know. Om någon är varför jag acceptar så är det för att det är min kompis. Jag trodde vi var friends. I have no idea. Oh shit, banana bro. Du är på... Damn it. Du är på steg 14. Bravo!
Här är svara nice. Man kan skriva vissa. Det är vad vi kallar honom i alla fall. Det är inte alls riktiga namn, men... Oh man! Alltså, är alla dåliga, eller? Men det är i alla fall bra att man skriver så här om jag går här. Wrong way. The wrong way, aha. Harry, du rullar snabbare där. Harry, rullar snabbare där. Du var typ på 120 när jag var på 140. Hopp, hopp, bra. Så bra på OBS säger jag. Bra. Alltså jag orkar inte uppför det, min värsta fiende. Värsta fiende! Kämpa. Jag skulle inte gå där alltså. Jag tror ni skulle hoppa på dem. Ja ja. Kan väl bara hoppa på de här lila och rosa. Det är väldigt färgglatt det där, det gillar jag. Harry, du är snabb, det måste jag faktiskt säga. Eller så är det bara jag som har varit jädrigt seg. Jag har ingen aning. Så. Och så hoppa upp. Och så hoppa upp. Och så hoppa upp. Och så hoppar vi direkt till den. För vi, jaha, ja, jag trodde jag var pro. Så. Så. Ja, här väntar på mig. Woohoo. Ja, som en riktig vän har jag nu stött till micken där. Ja, man skulle inte gå på det. Nej, men... Oh my god. Oh my god. Är det bara jag eller är det här svårt? Alltså, sådana här täta lava jumps, det är sämst på i världen. Verkligen. Alltså, jag är sämst på det. Visste ni också att det inte finns någon flagga som har lila? Det finns ingen flagga som har lila. Oh my god. Alltså, är det bara jag eller är det svårt eller? Nej men. Tycker ni att jag nuddar den där? Skriv i kommentaren om jag nuddar den. Oh my god. Bravo. Så. Okej, vi ska gå på de här. Wow, det var bara hoppa. Jag bara höll in och hoppa. Vad var det där? Vad hände där? Jag tror det var fler än jag som hörde det. Bravo! Nej. Oh shit, lägga till där. Tänkte man att man verkligen skulle hoppa hela vägen ner där man bara kunde hoppa rakt ner. Det är ja, inte sånt livet. Jaha, man ska klättra. Då fattar jag. Alltså jag är sämst. Jag är sämst. Jag är bäst. Om man klarar det här, då är man fucking bäst alltså. Det var inte den jag skulle trycka på. Det var den jag skulle trycka på. Oh my god. Så.
så. Floor 5. Femte golvet. Hur långt har vi kommit nu? 200. Men hörni, det betyder att här är slutet för den här videon. Så tack så mycket för att ni har kollat. Hoppas ni tycker det var kul. Om ni gjorde det så glöm inte bort att ge en like på den här videon. Och prenumerera så ni inte missar när jag lägger upp fler videos. För det vill man faktiskt inte göra. Och sen också, slå på notisklockan så ni får notifikationer till när jag lägger upp nya videos. Men i alla fall, tills nästa gång, det är jag som är Mackan och hejdå!